kanske var det inte just lärarna eller den bullrande rektorn som förtjänade den unga pojkens hat. Men hatet som grodde sökte utlopp och någon skulle stå till svars för det han kände. Ni lärde mig hata, alltså hatade jag. Karusellen hade börjat. Man flyttade den som mobbats, härdade honom, lärde honom slå tillbaka. Allt enligt en Hej! Ursäkta, det var ett tag sedan och jag står här och läser en av mina favoritböcker, Där inga änglar bor, som är skriven av Lasse Lindroth, en bra författare. Hallå allihopa, jag är tillbaka igen efter en paus. Jag har haft det ganska skönt och jobbat lite. Som några av er kanske vet så jobbar jag som författare. Jag har ingenting publicerat än, men jag jobbar för fullt med 3 stycken böcker just nu och jag försöker få det klart. Det tar tid, det är oerhört ansträngande, men jag försöker få det klart så fort som jag bara kan. Jag har tänkt att det finns många som vill bli författare och det finns många som vill skriva en bok men inte kan eller orkar eller har lust. Eller ja, något åt det hållet. Och jag ska vara schysst, bombastic. Jag ska dela med mig av tips som jag brukar använda när jag skriver en bok. Som du kanske kan använda också om du vill bli författare och skriva en bok. Det här tipset är ett bra tips för att jag tycker att om man vill kunna veta hur man ska formulera sig och uttrycka sig, så det är bra att man läser mycket. Gå till bibblan, låna en bok. Om du vill skriva en roman så läs mycket romaner. Eller om du vill skriva en deckare så läs mycket deckare. Jag tycker om att skriva romaner och saker som har hänt på riktigt, så därför brukar jag läsa ganska mycket romaner, som den här boken. Den här boken är en roman och den är sjukt bra. Kan starkt rekommendera. När du skriver din första bok så tänk inte stort, tänk smått. Skriv inte en bok på 400 sidor det första du gör, för då blir det bara skit. Börja med att skriva kanske en uppsats eller en novell. Och ju längre du håller på, desto mer skriver du. Men tänk smått, börja smått. Skriv inte 1000 sidor på första försöket, för det blir skit. När du börjar skriva, tänk då att du jobbar för en tidning. Ta en promenad och tänk att du ska skriva en artikel för en tidning. Och artikeln, eller kapitlet, det ska handla om det här. Och sen kollar du runt och ser vad som finns i närheten. Gräs, jag ser gräs. Gräs, det är en drog. Drog, livet, beroende. Jag är beroende av liv, alltså förstår ni? Att skriva en bok är som att träna på gym. Man blir förbannad, man blir irriterad, man känner att man vill ge upp. Det tar mycket på krafterna, men kom ihåg, det är värt det i slutändan. Så tålamod är viktigt. Gå ut på stan, cykla eller ta bilen. Sätt dig på en parkbänk och sen tittar du på folk, studerar, ser hur de gör. För om du vill att din bok ska kännas verklig och skapa en illusion, då måste du studera folk för att se hur de gör. För att då vet man att, alltså, det är svårt att hitta på så här fantasifigurer i huvudet. Det är lättare om du vet hur folk agerar. Alltså det är svårt att förklara. Men om du studerar folk och vet hur de agerar, så då blir det lättare för dig att skriva en bok, för att då vet du. Om du har mycket att göra, om du har 2 jobb eller pluggar eller vad du nu har, så börja inte skriva. Det är inte värt det. Att skriva en bok tar mycket tid. Det kommer ta minst ett halvår eller ännu mer ibland. Och om du redan är busy så kommer din bok aldrig bli klar, för att det tar så mycket tid. Det tar så mycket kraft och ork. När du skriver så försök vara ensam. Ingen får vara i närheten, för att det är svårt att koncentrera sig om det är folk i närheten som pratar. Försök få ensam tid, försök vara för dig själv. Jag brukar skriva på natten för att då är jag ensam.
När du skriver en bok så är det viktigt att du använder liknelser, att du använder metaforer och har en röd tråd. Det viktigaste är en röd tråd, att det finns ett sammanhang rakt igenom. Du får inte hoppa i boken fram och tillbaka, det är okej, men det måste finnas en röd tråd. Alltså det måste passa ihop, det måste gå hem, läsaren måste förstå vad som händer. En röd tråd är viktigast, men också perspektiv, liknelser, metaforer, you name it. Sådär, jag är klar med den här tips på hur man skriver en bok. Ja. Och jag ska börja med YouTube lite smått nu. Nästa vecka så kommer jag släppa en matvlogg. Eller mat... Jag kommer göra mat nästa vecka. Den 8 december så kommer jag göra Rokta Åsikt. Den 25 december så kommer enligt tradition en julvlogg. Och den 1 januari en nyårsvlogg som... Enligt tradition helt enkelt. Men om det blir någonting däremellan, det vet jag inte. Det får jag se...